Hej killar. Hur känns det att vara nominerade? Det känns asfett. Och hur går nerverna? Inga nerver alls. De är lugna, nerverna är lugna. Det är lugnt, vi är bara glada att vara här. Verkligen. Det känns jättekul att vara nominerad. Och det gick ju riktigt bra för er i Petra Guldgalan. Hur känns det nu att bara vara nominerad i en enda kategori? Uff, alltså vi har inte reflekterat så mycket över det. Det är kul att vara nominerad. Det hade varit kul att inte vara nominerad och vara här ändå. Det är kul att bara vara här. Ja, och verkligen. Det är bara fett. Allt är fett. Och vad är era framtidsplaner nu? Uff. Bli nominerad i 2 pris. Ja. Nej, men vi ska göra massa feta grejer som inte riktigt kan säga än. Det kommer bli jättekul och vi ska bara fortsätta göra det vi gör fast ännu bättre. Är väl planen. Och vad tror ni om era chanser ikväll? Det är skitmånga som... Alla i vår kategori är värdevinnare. De är skit... Vi får se ikväll liksom, vad som händer. Det är svårt att säga. Det är fett att vara nominerad och stå mot så många feta artister, bra namn. Och bara så här, generellt att få vara en del av det. Det är bara jättekul. Tack. Tack själv. Tack. Ja.